Riksdagvägen 35, 20 meter från mitt barndomshem. Där bor farbror Törsten Gren tillsammans med sin fru Irene. Och villa deras är både röd och gul och vit. I elet rakta stinkle ut och sulfit. Men det gör inget för Irene och hennes gubbe Törsten Gren. Hela vecka ifrån 62 dag Törsten haft ett väldigt sjå. Och en jobbar två skift här på bruket. Känner en sig som i kruke. Irene och jobbar kvar på ålderdomshem. Fast allra helst så hade hon släppt renne. En hinner aldrig träffa karn. Men det är jämnt så en blir garn. Men så kom lördagen och allt slit var slut. Irene var ledig denne helga ut. Först handlar i sen åt i fläskkotlett. Och äppelkräm de fick det efterrätt. Irene och diska upp och Törsten la sig ner. Och slog på tips extra på känt maner. Han väntar på det här i vecka. Irene och sätter sig ner och stäcker. Lars Gunnar Björklund syns i rutan smett. Strir och strir med fotbollstjatet sett. Men plötsligt blir det både svart och töst. Från Ipswich United hörs inte ett knöst. Det är ingen bild i ruta. Törsten Gren han börjar tjuta. Och mellan tjuten hörs han amma. Törsten Gren har börjat stamma. Vägen 35, 20 meter från mitt vardagshem. Där syns gubben Törsten Gren avteckna sig mot himmelen. På taket skruver han ihop sitt tv-mast. Det var för kablerna på sira som brast. Men än så är det inte slut på elände. Nu börjar saker det och händer. Ramlar ner i skörsten och med följer strax antenn. Och når han hasen ner längs mul så låter det som själv i tjurn. Irene och tror att hon har fått din TV2. För där så gastar de och skriker alltid så. Det blir någon kunstig pjäs. Ge tar upp ännu te och läs. Irene får djupe väck i tinninga. För inget sånt där står i tidninga. Då avbryts ut och ett vrål. Och får syn på Törstens huvudskål. I öppna spisen i sitt eget hus. Han hänger som en riktig fladdermus. Irene och skriker som en gris. Törsten hänger i sin spis. På Vikstavägen 35, 20 meter från mitt barndomshem. Där tar de nu allting med ro. Som i stenkakor med Bertil Bo. Törsten ligger gipsa ifrån ben till hals. Och öppen spis, det har ingen alls. Den revs väck ut av brandkorn. Men det gör inget, det är vårn. Och allt det här, det är sant. Det har jag hört ifrån mitt tant.